Buonissimo. Ah, buonissimo. Alex, have a feel set. Alex, hör du mig? Alex, sluta! Buonissimo. Buonissimo! Alex, sluta nu, fan! Vad håller du på med? Alex, titta på mig! Så du vet inte vad Simon är, va? Vad håller du, Simon? Jack! Nästa! Okej! Okej, Lankiarolo! Krokvägen 18! Krokvägen 18? Krokvägen 18, ja! Hälsa BG. Kommer ni nära mig så vill jag döda er allihopa. Allihopa! Kommer du? Det är fel sätt, Ali.